Nej. Okej, nu behöver jag mer cleanstone. Jag trodde nästan det skulle räcka, vilket det nästan gjorde också. Mer kol och såna grejer hade vi här. Boom. Där var det glas. Jaha, det var cleanstone. Ja, men då behöver jag inte smälta det där. Ta bort det. Spade. Till slut. Samlade sand nu? Ja. Yeah. Där var golvet klart i alla fall. Alltid något. Nu är det... Ska vi se, då ska vi ha såna här. Överallt. Blup, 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 blup. Dut, dut, dut. Reacher hundarna i bakgrunden. Ja, de håller på att bisa med dem tror jag, för att det hör jag på skällen. Gynnar den här öppningen, den ska ju vara lite större. Då tar man... De här. Så, så. Dutt. Dutt. Ser vi den där? Nej, de ska inte vara höga, glasgrejerna. Ska vi expandera denna? Fan, om vi tog ner detta trädet här. Det format till huset. Fint. Så. Nej, what the fuck did I do there? Vi ska ha så, så. Där i och för sig skulle vara en sån, ja. Där. Noxa ett ut stora rundan mun. Ja, de behöver gå en bit sen då. Plup. Nu kan typ inga monster ta sig in i huset, för nu är det tillräckligt högt. Om jo, spindlar. Ja, men de kommer inte in. Nej, tog all trä slut. Jag trodde vi hade mer trä. I och för sig, det skulle inte vara trä på dem, så att än så länge räcker träet. Ja, det kommer nog räcka. Om vi ska ha glas på de delarna. Där fick jag nästan på saxen. Det finns mycket mer från någon mörk trä. Var? I träkyssan. Jaha. Ja, det var inte jättemycket, men det vet jag bara. Nej, nej. Det är rätt mycket då. Vi ska ha så. Så. Och samma där. Den här kan vi ta bort. Vi har en sån liten minidörr här också. Så. Ja, och sen är det lite farmen. Det går väldigt fort. Ja, eller om man liksom vill ta sig på andra sidan där, för då måste man springa runt huset. Jag hade tre potatis, sen tre morötter och sen tre seeds på båda sidorna. Det blir ju en fördelning. Vad sa du? Det blev? Tre av varje satt jag och sex stycken då totalt. Som blir en fördelning som du vet till man, när du ska få äta. Mm. Det är super. Nu ska vi ha en... Länga sten på det, sen ska vi fixa tak. Vanlig clean. Clean the roof. Aha, vänta, det var en liten sån till som skulle vara exakt där. Nu är den här typ klar. Vi ska ta oss upp på den bara. Nu kan vi nog där så. Där. Awesome.
vänta, räcker det? Då har vi 5 stenar till. Ja, en sten här på mig. Ja, det var en stack här också. Sen är det bara... Yeah! The ground is done. Nu är det bara... Jäkla massa typ... Jag vet inte, ska jag göra stairs som spetsar in lite grann och sen tak eller vad ska jag göra? Ja. När man kan ta stairs och sen... Något annat. Släp som avslutar taket. Mm. Kan man ha. Då börjar det vara ja, det är vanligt simpelt hus här med, som får plats med massa grejer i. Så det är super. Super. Men vänta, den här sängen, det är en oxidesäng. Och ni har inga skyltar heller. Nej. Noxet. Han stod på sin säng när han låg ut. Nu står han på den sängen. Han bara, what the fuck? Vad det var på min säng? Står på min kudde och smutsar ner. Farmarna håller på att ta sig. Ja. Vi är där. Det ska nog vara solljus. I så fall... man skulle gå upp sådana stairs. Boom. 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 Jag placerar dem så här. Tar man det i svängen. Tror jag vi kan placera sådana där också. Just under kanter. Det blir natt igen alltså. Det är bara spindlar i så fall. Vi kommer ha problem med. Om vi nu ska ha problem med någonting. Så nu får man alltså Olsson till natt. Yeah. Det är cool house. 2.0. Nej, men jag gjorde den. Den lilla sten. Stensteren. Ja, det är så. Nej. Hallå där. Jag når inte här för det är vatten. Ja, skitsamma. Ska jag ta denna längan då? Nej, nu gick det något fel. Jag tror... I så fall måste jag klättra in eller klättra upp detta träd här. Mm. Måste de göra. En grej vi har glömt att göra. Hallå. Ganska viktig och nice grej. Det är belysning. Jo. Och Noxite är tillbaka. Hela dagen lång. Ja, Noxite är tillbaka. Du kommer inte känna igen dig nu, måste du veta. Lång... Martin, tjena! Imse säng. Hallå du. Hur är det? Jag har hänt långt, säger jag. Ja, vi lägger oss och sover nu, så det blir bra. Han är saknar mig. Ja. Ja. Jag... Tittarna har skrikit efter dig ordentligt. Nej. Det ser lite mer balla ut här, va? Men du kan inte ta min säng. Oj då. Det är bara för att du stod på min säng hela tiden innan. För man, var det skeleton som puttade dit? Eller nej, spider? Det var spindeln. Ja. Så här. Försök belysa lite. Om en creeper och puttade bort på fösten. Och då hände det mycket skit, eller? Ja, men en creeper sprängde ju bort oss mycket här innan. Vad fan, jag har zombie brain inventory. Yeah. Jag vet inte, lägg en random chest istället här borta. Men det är så random ut att det är typ en large chest här, helt random, och så alla små... Ja, men detta får vara large, eller random, shit. Mhm. Nej, jättemycket random med den. Jag har en ruby, det kan vi lägga i de här. Den där. Så. Gunpowder är väl random i så fall. Har du gått för det då? Jag går på.
Vi har gjort detta och du säger that's it. Ja, ni har kommit bra långt på hus. Mm. Hoppas, oj. Jäklar vad skönt. Vi vill ju ha, det är ändå ganska simpelt, men det är ändå ganska stort så att man får plats med grejer. Ja, men det är stort och bra. Det är maffigt så vi får plats med grejer. Maskiner och sånt, om vi ska ha det. Det finns så mycket som helst att titta på. Ja, men det är ju klart. Vi har liksom mest gjort standardgrejerna inom Minecraft tills nu, typ. Ja, det är lite mer farm där, så. Ja, det är väl mer slut. Ja, vi har en liten dörr här. Den kommer utöka till slut och håller på. Jag kollar. Det är väl mer kofarmen som ni snackade om innan. Jag tar en hov. Jag tar en hov. Simple as that. Han är 45 böcker där. Jag snodde det från Tosse. Lego sätt. In dirt i den. Och där kan vi ha sand också kanske. Dirt och sand i den. Men det är väl med att skaffa, fixa taket. Massa stone stairs. Vad är den? Oh, nej, jag hade inte sorterat. Nej. Skit. Nej, men det måste vara organiserat. Då hittar man det. Sen sätter upp skylt eller vad det är. Nej, man tar sån item frame. Det är mycket proffs att göra. Ja, jag fixar den. Hur gör man item frame? Ja, jag vet vad jag gör. Item frame. Man tar en ledder i mitten. Var det inte cool där borta? Ja, och så pinnar runt. Ja, just. Right. Hur går det med kossorna då? De står kvar lite fint. Kossorna, de... Ska jag trolla under som allt? Alltså det är sjukt fint runt om alltså. Vadå? Ja, med träden. Ja. En grej jag inte riktigt gillar är att det är någon sån typ, här kan vi ha väl en bro eller någonting för det är massa vatten här, vilket inte gör någonting, men att man, det är svårt att ta sig fram och över här och sånt. Ja, jo. Annars, lite... Nej, det blir mycket häftigare. Det är ju häftigt att det är vatten här. Men om man har haft en liten bro här utanför, det är jättehäftigt. Ja, fixa stairs. Så en liten bro som går upp och ner. Så liksom. Fixa stairs här som går upp och sen kobbit. Ja, jag har 5 stairs. Ja, jag var borta ungefär en episod. Hur länge var du borta? Ja, en kvart. Yeah. Men de bara, en episod utan Oxide. Sån episoderna är en minut lång. Det var, ja, vi är uppe i avsnitt 200 nu. Vad känns det? Alltså, det känns bra. Och nu är vi uppe i 250. Alltså, tiden går fort. Ja. Vad fan. 250. Det är så. Det är avsnitt. Ja. Så kan det gå. Ja, just det, vänta. Vi ska placera. Hur var det när jag skulle... Vad var det du behövde namn till en server? Namn menar du? Ja, till en server. Den här har fått ett namn. Vad heter den då? Ja, det var fint namn. Ja. Ja, det var väl bra namn det där. Ja, Dreamsen Water. Ja, men namnet ser du ju när du loggar in ju där under IP-en. IP-adress. Ser du ett namn på så. Jättefint namn. Fixa typ en säkna, inte Robin. Så? Ja, typ en oak. Ser man. Oak. Vad är det för oak du snackar om? Jag la en pickaxe som man ser verktyg. Okej, bra. Ja, jag får fixa lite mer. Konstruktion. Nej, man bara... Hur hade du tänkt att ladda upp dem här sen då? Construction. Det är sånt snack man tar behind the scenes, vet du. Nej, vänta, nu har jag inte fler... Har ni tänkt att vi har skitmycket olja? Jag la en stack eller ett block olja utanför. Ja, där borta. Ja. Vadå?
Där borta. Det där stora What? Tornet. Jävlar vad de är random när de blir sådär. Jag går och kollar på dem. Fett fil, tänkte jag säga. Ved. Jag sätter wait. Har inte mycket ved du som har hand om det. Vem det nu är. Rimmel, rimmel. Nej. Jag sätter en waypoint. Ja, waypoints. Sätter man det på punkt eller vad är det? Punkt. Nej, det är den. Om... Nej. Var waypoints? M. Ja, M är det. Mm. Waypoint. Kan man ha add? Kan man skriva ett namn på den? Hemma. Ja. Man skriver waypoint name och sen file. Var waypoint name? Jag vill där uppe. Ja. Hur ändrar man den där? Home döper den till. Eller hem är ju lite mer svenska. Sen hur byter man file då? Det är bara att dra den ner. Dra en stark file. Så man verkligen ser den. Oh, den är stark och fin. OK. Ah! Har vi hem. Kommer jag alltid se den här. Det är superbra att ha det så. Jag tror att... Super. Hem. Hej på dig hemmet. Jag är som ljusgrön. Var du? Ljusgrön. Var du ljusgrön? Ja. Hemmet bara. Tjena. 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 Men om ni ska hugga ner en massa träd så plantera upp nya saplings så får vi ny, alltså, så ni inte skogen försvinner av någon jävla anledning. Nej, den får verkligen inte försvinna. Nej. Det har varit lite tråkigt. Mm. Oh. Ja, det hade det varit. Oh. Den, alltså den page, så är det för något? Nej, jag vet inte. Köpte du den? Men det var en som sålde den för jättemycket. Och du köpte den? Nej, nej. Jag snodde den. Du köpte den? Där låg på någon grej. Oj. Okay. Jag känner mig lite badass faktiskt. Jag badar i olja. Mm-hmm. Men är vi med att vi måste bygga sten och göra det till stairs lite och fixa det klart taket så är vi klara med huset. Behöver inte tänka på det. Så om ni är vi måste igång och mina lite. Vad har ni inte? Jag har inte minat lite, jag vet inte vad. Där har du pickaxe. Jag hade tools och sådana grejer redan. Ja. Jag går nästan en stack koppar. Det är nice. Och på tal om det, jag har tinn här. Kan vi lägga det där någonstans? Ja, det är bara lägga in att det finns tinn. Det var lite iron där vi kan lägga. Jag kommer alldeles strax. Där har vi. Be right back. Okej. Okay.